Så, välkommen till denna den 16:e delen i samhällskunskapsserien där vi idag ska prata om mera nationella och internationella ekonomiska begrepp. Vi ska prata om begreppen BNP och konjunktur. Vi ska också titta lite på alternativ till begreppet BNP. Och detta är också en del som vänder sig till kurserna 1A, 2 och 01B på gymnasieskolans samhällskunskap. Eller i skolan, gymnasieskolans samhällskunskap. BNP då. Ja, det läser man ut som bruttonationalprodukt. Jag tar fram en pekare här. Vilket är ett ganska långt och krångligt ord, som man säger ju nästan alltid BNP. Och vad är då det? Jo, det är det samlade värdet av konsumtion av varor och tjänster i ett land under en viss period. Och vi visade ju i ett tidigare avsnitt hur varor och tjänster ibland räknas som en varsin separat marknad, och ibland så slår man ihop det, och här slår man alltså då ihop varor och tjänster. Så värdet av den samlade konsumtionen av varor och tjänster tillsammans med alla investeringar som görs i ett land under en viss period och allt som säljs till utlandet, alltså exporten, och så drar man bort importen. Då får man värdet av BNP. Så det samlade värdet av konsumtion av varor och tjänster, investeringar, export minus import. Det är BNP. Ibland räknar man under ett år och ibland så räknar man per kvartal. Alltså 3 månader, ett kvarts år. Lite olika beroende på vad man ska ha siffran till. En liten parentes. Ibland hör man begreppet eller förkortningen, akronymen BNI, som alltså då står för bruttonationalinkomst. Och då räknar man inte importen, utan då är det bara de gröna här man räknar. Och det här är ju väldigt mycket pengar. 2021, som är det senaste räkenskapsåret som jag har alla siffror för, var BNP i Sverige, ja, det är knappt man kan uttala siffran här, alltså det är 5.449.553 miljoner, alltså det är väldigt mycket pengar, eller 5.449.533 miljarder skulle man också kunna läsa det så. Så det är väldigt mycket pengar det handlar om. Och ska man försöka och få någon form av begrepp om hur mycket pengar det här är, så skulle man kunna utgå ifrån en krona som är 1,79 mm tjock enligt standard. Och om man staplade en kronor eller så här många en kronor, så skulle högen med en kronor bli 975 466 mil. Så det är alltså 25 gånger avståndet till månen. Om man skulle lägga all en krona som var Sveriges BNP på en hög. Man skulle också kunna bekosta ungefär 200 eller kanske till och med lite drygt 200 Öresundsbroar med det här. Så man skulle kunna bygga en Öresundsbro 200 år i taget för de här pengarna. Så det är väldigt, väldigt mycket pengar. Och det är väldigt svårt att få ett begrepp om vad det här egentligen handlar om. Vad säger de här pengarna oss egentligen? Ja, i princip så säger de oss ingenting. Det är en fasligt massa pengar helt enkelt. Så för att kunna ha någon nytta av det här begreppet BNP, så måste man sätta det i relation
i förhållande till något annat. Och en sak man kan sätta i relation till, det är ju tidigare års BNP. Och om man jämför BNP från år till år, nu är den här lilla rutan i vägen här inser jag, men om man jämför BNP från år till år så ser man att trenden växer. Så att här har vi en användning för BNP. Vi kan se vad som händer med BNP historiskt. Och då kan vi också se när BNP mattas av. Det är när takten i ökningen minskar. Vi ser att det ökar fortfarande men ökar ganska långsamt. Då pratar man om en lågkonjunktur, alltså att BNP mattas av. Så då minskar BNP, inte till negativa tal nödvändigtvis, men takten minskar. Och när kurvan stiger brant, ja då pratar man om en högkonjunktur. Och en konjunkturcykel är en lågkonjunktur och en högkonjunktur. Eller en högkonjunktur och en lågkonjunktur alltså. En konjunkturcykel är både en högkonjunktur och en lågkonjunktur. Man kan prata om en depression i ekonomin och det innebär att vi får negativ BNP, att BNP sjunker kraftigt. Och det såg vi här till exempel under finanskrisen 2009. När BNP i hela världen sjönk kraftigt. Så att jämföra BNP från år till år är ett sätt att använda måttet på. Men det här säger inte jättemycket internationellt, men det säger lite men inte allt. Men för att kunna jämföra olika länder så brukar man använda begreppet BNP per capita. Och det innebär alltså att man delar BNP-måttet med antalet invånare i landet. I Sverige är lite drygt 10 miljoner eller 10,5 miljon människor. Så att alla de här miljarderna delar man med antalet personer i ett land. 2021 var då BNP per capita i Sverige 516 600 kronor. Så att varje person i Sverige hade en 516 600 del av BNP. Eller man skulle kunna säga att vi hade 516 600 kronor att röra oss med per person. Normalt anger man BNP per capita i dollar. Och enligt Världsbanken, man kan se lite olika siffror, det beror lite på hur man mäter och när man mäter. Men enligt Världsbanken så var BNP per capita i Sverige 2021 61 028,7 dollar. Och det gjorde att vi hamnade på plats 17 i världen. Utav alla världens, eller rättare sagt utav världens medlemsstater i FN, vilket är 193 stater. Så vi är definitivt bland de övre, men inte i topp kan man säga. Toppade gjorde Monaco. De har ju en väldigt mycket större BNP per capita än vad Sverige har. 234 315 dollar och 50 cent per invånare. Och det är ett ganska långt hopp ner till tvåan kan jag säga. Det är nästan hälften så mycket som tvåan har. Så det här är väldigt mycket pengar. Monaco brukar ligga högt. Och det är ett litet land med få invånare där varje invånare har väldigt mycket pengar att röra sig med. Och fattigast då, det var Burundi med 221 dollar per invånare och år. Och det här har faktiskt sjunkit med tiden. Det innebär alltså att invånarna i Burundi i snitt har
dryg halv dollar, alltså 50 cent per person. Och dag. Så att det är väldigt lite pengar. Extrem fattigdom räknar FN som mindre än en dollar per person och dag att röra sig med. BNP är inte ett helt oproblematiskt mått att arbeta med. Det säger till exempel ingenting om miljöpåverkan. Man kan till och med vinna i BNP per capita eller BNP genom att strunta i miljön. Det handlar ju bara om konsumtion av varor och tjänster, ingenting om vilka varor och tjänster. Det säger ingenting om den informella ekonomin, eller som vi pratar om i Sverige, den svarta ekonomin. Alltså den oregistrerade ekonomin. I Sverige räknar man med att kanske, jag vet inte, 10% av ekonomin är svart. Man utför svart arbete av olika slag, det vill säga utan att meddela Skatteverket. Men i vissa ekonomier så är kanske 80% av ekonomin informell. Man kanske putsar bilrutor i gatukorsningar, man putsar skor. Man säljer varor man själv har odlat som inte kommer till några myndigheters kännedom. Och då kommer de ju heller inte med i ekonomin eller i BNP. Inte heller hemarbete räknas ju in. En stor del av det arbetet som inte minst världens kvinnor utför är ju hemarbete. Och det syns inte på ekonomin eftersom det inte är avlönat på det sättet. Återigen, det sägs inget om vad pengarna används till. Man kan lägga alla pengar på vapen och det är bra för BNP. Det tar heller inte hänsyn till köpkraften, i alla fall inte det råa måttet. Det vill säga att 50 cent per dag, det motsvarar ungefär en kaffe i kaffeautomaten här ute, 5 spänn. Men för 5 kronor så kanske man får betydligt mer i ett land som Burundi. Så att det ser man inte i BNP-måttet, utan man jämför dollarpriset så att säga. Nu finns det BNP som tar hänsyn till detta, men om man bara delar BNP med antalet invånare så säger det ingenting om köpkraften. Och ingenting om resursernas fördelning. Om alla pengar hamnar hos en person, så kan BNP per capita bli ganska bra, men det blir extremt orättvist. Så att istället så brukar man ibland titta på alternativa mått till BNP när man vill göra internationella jämförelser. Och ett sådant alternativ är HDI, som då står för Human Development Index. Och det är UNDP, United Nations Development Program, som utvecklar det här indexet eller det här måttet. Det väger samman tre faktorer, så man tittar inte bara på BNP per capita. Utan man tittar också på förväntad livslängd, som är ju något mått på hälsa. Och utbildning, utbildningsgrad, litteracitet, hur många som kan läsa och skriva och hur mycket man går i skola i landet. Och då får vi lite andra siffror här. Då hamnar Schweiz högst. Kan säga att 1 är högst på den här skalan och Schweiz hamnar närmast 1 med 0,962 när man väger ihop de här tre
faktorerna. Och lägst har Chad, eller hade 2021, med 0,394. Så att det är alltså inte samma länder i HDI som i BNP per capita-listan som vi såg nyss. Sverige då hamnar ganska bra, plats 7 och inte 17. Så vi hamnar högre upp med 0,947. Liten bit men inte så långt ifrån Schweiz då. Och slutligen, om man ska våga sig på någon sorts jämförelse mellan BNP per capita och HDI, så har jag en lista ifrån, eller en graf här, där y-axeln är GDP, alltså Gross Domestic Product, BNP på engelska per capita, BNP per capita på y-axeln, HDI på x-axeln. Om vi tar ett land som Rwanda, som 1980 hade ett väldigt lågt HDI, så har ju de en stark utveckling här i HDI på de här 30 åren, det här 2011. Medan BNP per capita inte har gått upp speciellt mycket om vi tittar på x-axeln här, eller förlåt, y-axeln. Liknande Botswana, som gjorde väldigt stora framsteg här år för år, 1980-talet. Här någonstans runt 1990 så händer någonting i Botswana. Det är till och med så att HDI minskar. Det går bakåt. BNP per capita ökar, men HDI minskar. Och här ser vi hur genomslaget för hälsa slår igenom. Det här var nämligen ungefär då som AIDS-epidemin slog igenom i Afrika söder om Sahara. Och sedan dess så har ju HDI med myrsteg stigit i Botswana. Men en ganska bra BNP per capita-ökning här. Medan Sverige har en ganska jämn utveckling. Så kan man titta på ekonomin i olika länder och försöka jämföra den. Och ofta ser ni måttet BNP och BNP per capita. Men man ska vara medveten om att BNP säger inte allt, utan ibland så kan det vara klokt att titta på andra saker.